Mycket bättre än min iPhone, tycker jag. Jo, men du står ju på det stället där jag behövs en bra vinkel, liksom. Akropolis då. Va? Jag filmar när vi åker. Är det något fel med det, Anders? Ja, jag ser det. Det är något fel, tycker jag. Ska se, nu ska vi få en film i den här vinkeln också. Thank you.
vi tar in mycket bra. Trådbussar, trolleybusses. Thank you.
train and the platform. Ticket control. Vi är... Vad heter det? Vi har väggen. Vad heter det? Attiki, eller ska vi byta i Omonia? Det här ska vi byta i Omonia? Ja, det är nog snabbare, för det är bara en station och typ... Var var vi någonstans? Vi är i Agios Nikolaos. Här är vi. En, två, tre. Tre. Ja, tre. Göteborg, luta inte på dig. Thank you.
kvar. En kvar. Det är en kvar, grabbar. En kvar. Ja. Det är nästa. Ja, jag har sett. Jag har koll. Regleringstid kanske. Wow. Ja, vi ska. Akta, akta, Göteborg. Stäng av. Var inte orolig. Ställ dig här.